De svenska medaljerna haglar i de norska skogarna där ungdoms-OS pågår i Lillehammer. Moa Lundgren tog den svenska truppens första guld när hon vann längdskidcross i lördags. Tvåa var då Johanna Hagström och hon skulle få sin revansch under tisdagens klassiska sprint. Skidåkaren från Falköping var först in i mål och slog ryskan Julia Petrova med 2,5 sekunder i finalen. Hagström vann dessutom både kvarts och semifinal på vägen mot guldet.